Ja, ta grodan nu, Sara. Var är han? Ja, var är grodan? Ta den då. Här går hon ner varje dag och kollar. Och så kan hon gå där i timmar runt, runt. Hon sysselsätter sig. Ja, ta den. Ja, vad säger du, Walter? Har du någonting här? Ja, ta den då. Och den dåren. Det räcker ju att man stressar lite så. Ja, du måste ta den. Ja, var är han? Var är han någonstans? Ja. Ja. Ja, ta den då. Var som helst spelar ingen roll. Ja, ja. Nu får det vara färdigkrattat för den här gången. På den här jäkla bolbanan. Bol. Det är det man får spela istället när man är 70 år och inte får åka rally.